En liten spoiler för den här filmen. Alltså, för er som hoppades på det så är ju Per Gessles fula frisyr inte alls med i den här filmen. Nej. Sommartider är regisserad av Per Simonsson. Detta är historien om sommarplågans superband Gyllene Tider. Och i huvudrollerna ser vi massa kändisungar. Plus några andra. Även om jag är en person med föräldrar från ett annat land så har jag faktiskt hört på lite Gyllene Tider under min uppväxt. Jag menar, man måste ju erkänna att de har gjort en hel del bra låtar. somma Sommartider är ja, det kanske mest kända av dem. Jag antar, eh, jag vet inte, jag är lite för gammal kanske, att den spelas ute på klubborna nu för tiden, på diskorna. Nej, Nej, okej. Säg bakom. koll. Däremot så spelas den överallt, överallt. Det spelar ingen roll, du skulle kunna bosätta dig i en grotta någonstans, men jag tror att är Tider Definitivt skulle tränga sig in där en vit får blir en. Och det här är inte menat att så här Gyllene Tider, nej det är världens jävla skitband, inte så. Störst i Sverige har mm. de ju varit. Absolut, mm. alltså jag menar, och inte bara det för de som blev fans av Roxette senare. Mm. De förstår ju liksom någonstans var Per Gessle kommer ifrån. Ja. Och det är ju där de började. Och Roxette, det är ju världsband. Ja. Men det här är då Gyllene Tiders Origin Story yes. med full fokus på Per Gessle. Ja, de andra kände inte jag till överhuvudtaget. Nej. Men nu gör jag det. Typ. Alltså den här filmen, det, det är absolut en sommarfilm. Det är en feel good film Den är inte här sorgetyngd om man säger så. Eller tar dramatiska konfliktvändningar mm -hmm. bandmedlemmarna emellan. Utan det här är liksom feel good historia och man ska må bra av det här. Mm. Och storyn är ju inte komplicerad. Det handlar om det här bandet som startades i Harpelinge i västra Sverige. Och därifrån ja, kämpade sig till Stockholm och skivkontrakt. De flesta huvudkaraktärer här spelas av barn till väldigt kända personer från helt olika delar av Sverige. Valdemar Wahlbeck spelar Per Gessle och han gör sitt yttersta för att försöka härma honom. Mm. Jag tycker inte han lyckas när det kommer till sången. För mitt öra som mm. är lite mer otränat kanske mm. så tycker jag faktiskt han gör det rätt. Bra insats! Mm. Sebbe har ju lite mer musikerfarenhet än vad jag har. Jag satt och vred mig och alltså, det gjorde ont i mig. Vissa, de här knarren som Per Gessle har, ja. det var liksom falskt. Som någon som försöker härma Per Gessle. Ja, ja. Det är ju Valdemar själv som sjunger här och jag tror han hade mått bra av lite mer övning på specifikt de här knorrandena. Mm. Två andra kändisbarn är ju Phoenix Parnevik och Lance Hedman Graf. De här två kändisungarna spelar då Anders Herlin och Micke Syd Andersson som då var bandlemmar. Bandlemmar, bandmedlemmar <laughs> i Gyllene Tider. <hör> Freudian Slip. Kändisungar är ju ett starkt ord. Ja, nepo babies kan man också säga. Men nepo babies är ju någon form av vedertaget uttryck nu för tiden för de kändisbarnen som får liksom lite fördelar inom branschen och kommer framåt. Vilket, ja, ärligt talat, jag har ingenting emot det. De har funnits hela tiden, hela vårt liv. Så det är ingenting nytt egentligen. Nej, man kan lätt bara kolla där ute på vilka kids som faktiskt har kända föräldrar ja. där ute till riktiga alltså det är så här superstjärnor. Som ja. bara, i är de släkt? Yep. Nu har recensionerna börjat komma på den här filmen. Och den prisas ganska mycket där ute. Och den prisas framförallt för feelgood-aspekten och musiken. Mm. Och där tycker jag så här att... Musiken är ju inte direkt filmens soundtrack, originalsoundtrack. Nej. Det är ju en Tiders musik. Då recenserar man en platta. Istället. Ja precis. Bra platta säger man. Ja, ja men jag satt, och, jag satt och sjöng med, och det är bara så här, ja, till musik. Som är bra. Ja ja, precis. <laughs> Såklart. Förstå mig rätt, den är ingenting med filmen att göra. Nej. En, en, en sak som är positiv med filmen som jag tycker i alla fall, det är produktionsvärdet. Mm. Jag, menar, jag tycker ändå det ser ut som typ 70-tal. Förutom då en sak som jag har pratat om <laughs> precis innan här. När man gör sådana här filmer som utspelar sig i en annan tidsera mm. så måste man plocka in lite saker. Ja. Och i det här fallet så plockar man in väldigt mycket bilar. Mm. Och de här bilarna är ju så fantastiskt vackra mm. och liksom som någon är tagna direkt ur fabriken. Ja. De är alldeles för snygga. Alltså jag menar det är inte ens ett smutskorn på de här bilarna. Och då är det så här bilar som många av dem, då är det så här ungdomar som kör dem. Ja. Inte en chans att de hade varit rena. De hade varit liksom om den hade varit grön från början så hade den varit grå nu. Ja. Liksom. Det är en hel del här som jag tyvärr inte tycker fungerar. Och det främsta är replikerna. Mm, Manuset är, är inte så välskrivet här. Det är repliker, visst de finns för att föra storyn framåt. Mm. Men de hade kunnat vävts in på ett bättre sätt. Bara ett exempel på det är att Per Gessles farsa, han är rörmokare. Per Gessle vill ju inte ta över den firman. Mm. Och så kommer han liksom, går mot en bil och så är en granne som bara, dags att ta över firman nu eller? Man bara, ja ah, men du hade kunnat säga liksom, tjena Per, läget? Ja, ah, du ska hjälpa farsan idag, är det dags att ta över firman snart? Mm. Men så var det inte, utan det är liksom kort och man bara, öh. Och det är någonting med Valdemar Wahlbecks uttryck, eller icke-uttryck här. För det är typ samma face mm. när han både är ledsen och glad. Eller överraskad. Eller överraskad. Eller kär. <laughs> Eller kär. Nej, men Valdemar Wahlbeck är ju väldigt snygg. det är väldigt vacker. Men det är någonting med uttryckslösheten där som tyvärr då inte fångar mig. Visst, han kanske hade social fobi och liksom mm. så här privat och kanske betedde sig lite märkligt privat. Men vi ser ju artisten Per Gessle. Mm. Och då tänker man ju så här, kanske lite, lite mer skärm lite mer känslouttryck i ansiktet. Men här finns det tyvärr inte. Jag säger inte att Valdemar Wahlbeck inte har en potential som en framtida skådespelare. Men dels så behöver man gå lite skådespelarkurser fler och dels så behöver man en bättre rekursör som tar mm. liksom fram det bästa ur en. För mm. att i det här fallet så händer inte det. Jag förstår varför Sverige vill göra en film om Gyllene Tider. Mm. Det kommer dra in pengar. Mm. Det är baserat liksom på ett band som har gjort otroligt mycket musik. Mm. Otroligt mycket populär musik Och man måste ju göra det innan alla fansen dör. Ja, lite så. 30 år sent. Men historien är ju inte speciellt intressant. Nej, inte alls. Inte i det stora hela. Nej. Däremot så är det vissa saker här som jag inte visste om. Men det hade jag också lätt kunnat få reda på på en SVT-dokumentär om bandet. Det här är ju en spelfilm som egentligen agerar dokumentär. De här sakerna hände i den här turordningen. Vi fyller ut med lite för att få det att se mer intressant ut. Mm. Men det blir inte mer intressant. Man kommer liksom inte ända in i mål, tyvärr. Nej. När man gör film om musikskapande, som den här filmen. Då blir jag så förvånad över att de tror att publiken är dumma i huvudet. För när man spelar in musik, även om alla kanske inte vet det här. Så måste man ju börja med ett instrument. Och då börjar man med trummorna. För att annars kan ju gitarrerna inte ha någonting att gå efter. Men här så ställer de frågan, vem vill börja? Alltså Som att producenten man, säger. Producenten så. bara såhär, vem vill börja? Så bara lägger han ett solo. Visa att ni kan mm. någonting så simpelt som hur man spelar in musik, vilket ändå är en stor del. Sen visst, jag och Sebbe kanske inte är liksom målgruppen för den här Nej. filmen. Den är nog lite äldre och förhoppningsvis så bryr den sig inte om den storyn utan den vill liksom se hur Gyllene Tider slog sig fram för att bli jätte, jättepopulära. Och då kanske det här räcker. Men mm. för min del räcker det inte alls. Jag skulle aldrig kunna rekommendera den här filmen att man ska pröjsa för den. på Bio? Nej. Aldrig! Det är för lite av den bra musiken också. <laughs> alltså det stod, släng in mer av det vi ja. tycker om. Alltså då hade jag gillat filmen mer. Mm. Alltså automatiskt. Jo, men det, det är väl det som den här filmen förlitar sig på. Att folk kommer gå och titta för att det är julen Tiders musik i. Även om det inte är originalsång, vilket jag saknade. Men så fort jag hörde de spelade någonting, och tänker jag ah, men den där låten ska jag lyssna på. Så jag fick bara liksom en... Fick inte tillfredsställelse. Nej, det var liksom så här ja, ah, det är som har lite för låg volym. Mm. Här, fan, jag, jag vill höra, jag vill höra mer. Jag vill liksom, ah. Och få en känsla. Ja, mer, liksom. Den här filmen kommer dra en mängd publik, men den är inte intressant för mig. Den tar mig tyvärr inte ända i mål. Sommartider, hej, hej. Jag säger sommartider, nej, nej. Och i ärlighetens namn, om man verkligen vill se hur man gör eh, filmer om band som blir väldigt populära så kanske man istället ska gå och se Bohemian Rhapsody mm. om Queen istället. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på Prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade! <clears throat> Apropå har inte röst som Exakt. håller. <laughs>